4303, ett normalfördelat material har medelvärde 8 och standardavvikelse 2,0. Hur många procent av observationerna ligger inom färgade området? Så kan vi konstatera att det finns 34,1, det första, den här, som ni ser här, och sen 34,1 också. Så har vi 68,2% som ligger inom området. I den här så har vi 4 stycken. Och det kan ni göra genom att använda 100%. Subtraherar med 4,6%. Så har vi 90, vad blir det? 4, det är 4. Gamma. Jag kan kanske sudda lite så att. Okay. 100 minus 4,6. Vad blir det? 4. 9 minus 4 är 5. Och sen vi har 95,4%.